Dripper skip, jag tror ni alla vet hur man är med nu för tiden, så att vi kör igång direkt. Det första det är en drip! En bra bild i hög kvalitet, kittet är fire och du spelar i Sao Paulos akademi. Bara det bevisar att du är en riktig baller. Jag behöver inte ens säga mer. Det här är en solklar drip och du får en 5 av 5. Nummer 2. En till drip! Snyggt kit, allt som heter in bra, nice med vita skorna, nice med svarta understället. Och jag ser dig, du kör med skill socks, då vet jag att du är en baller. Det här är en drip och du får en 4 av 5. Och den sista, det är en drip! Du, jag tror att du är den enda personen som får drip även fast du har mössa för det här. Alltså du matchar allt så bra. Skorna, med shortsen, med kittet, med alltså mössan till och med smälter in perfekt. Jag tror att du har krossat myten med mössor. Du får en 4 av 5 nu utan mössan, då är det en 5 av 5. Gillar den här videon för fler drip or skip så kanske du är min nästa. Ciao!